engelsk variant och en svensk variant. Är det så där mycket skruvar man behöver med sig på långsegling, tror du? Det är aldrig de man behöver som är där i. Nej, okej, okay, det vet så vi. Så man hela tiden köpa nya. Ja, nya skruvar. Men du, fruktkorgen blev väldigt bra. Ja. Men du, vad håller vi på med nu då? Nu håller vi på att sätta dit våran antenn för 4G. Så vi kan surfa lite. Ja. Även ute till havs en bit. Ja, härligt. Mm. Var ska antennen sitta då? Mm, ska sitta där uppe. Där? Mm. Ja. Bra. Och så ska jag sladda ner där. Sen ner i sängen? Ja. Ja. Vi är inne och krypa igen i... Jajamän. Alla dynorna ska bort igen. Ja, hej, vad bra. Men du, vad skulle du ha skärbrädan till? Den ligger under den där. Där. Ja, det är själva fästet. Mm. Den ska bli fäste, för det där andra fästet är ju åt andra hållet liksom. Ah, så skruvar man dit den där och sen blir det de där rostfria byggnaderna. Klamrarna där, ja. Mm. Precis. Kommer att bli så bra sen. Vad sa du förut då? Nu har du varit uppe och tänkt fixa lite där med fallen. Men det var så högt så att det går nog bra ändå. Ja, men det känns inte så viktigt längre när man har varit där uppe. Och det blåser. Ja, så vi tycker att det är bra som det är, helt enkelt. Mm. Men problemet löst. Vad betyder det då? Att båten är klar. Ja! Ja, men då sticker vi. Ja, färdigt. Ja, fint. Fram med skumpan. Ja, det skålar vi på. Ut på listan då med att göra. Hade vi rätt? Var vi klara med allting? Det börjar tyvärr se väldigt tomt ut här. Eller rätt sagt, det finns ingenting kvar. Nej. Men du, vad är det för datum och vad är klockan? Klockan är ju 10:03. Ja. Ah. Och det är den 23 maj. Okej, okay, så det är... 2 veckor till avfärd. Exakt 2 veckor till avfärd. Och båten 10 minuter. Och 10 minuter. Mm. Vad det är enligt plan skulle du vilja säga? Ja, okej. Okay, men då får vi öva oss på andra saker. Det finns lite på den här andra listan att göra. Ja, men fixarlistan ser ju ganska bra ut. Det är mest så här i sista minuten grejer som vi har kvar att göra. Lite tvätta, laga mat, vi ska handla. Vaccinering. Och så ska vi skriva ut lite papper som vi tror är bra att ha. Ja, nej men det här ser ju bra ut för framtiden. Ja. Mm. Nej. Åh nej. Har vi montera i Pirben. Montera i Pirben. Ja, den kommer på fredag. Ja. Det kan vara så att jag är världens bästa båtpopcornspoppare. Klarbåt. Ja, men det här är alltså då våran epirb. Och det här är den sista grejen, sådär, lite båtförberedelse som har stått på listan i alla fall. Vad vi känner till just nu, ja. Vad vi känner till just nu, ja. Så det här är historiska ögonblick. Ja. Sista skruven är nu idragen. Vi kontrollerar. Här är det sista. Här, titta, nu. Vad spännande. Och sen utlöste vi larmet. Så. Då var vi klara med båten igen. Ja. Får vi champagne då med? Ja.